Jaha, min mage. Jaha, sån här grejer. Det är fan stort. Jävlar vilken båtjävel. Men du, den är sjuk. Nu blir det med mobilen för det är jävligt snabba puckar här. Jonas fyller år imorgon. Malin skickade till oss igår. Fan, Jonas fyller år, det hade vi koll på. Kan inte överraska honom och kanske åka iväg någonstans. Och vi har ju tänkt att vi hinner inte det, men det gör vi nu. Det gör vi visst. Vad fan, ska vi dra till Barcelona då? Vi har ju faktiskt hittat en jott där som man faktiskt får åka ut med. Första utmaningen är ju som sagt att få bort han från kontoret så snabbt som möjligt. Få dit Edwin så snabbt som möjligt med packade väskor. Och nu är vi står liksom i drive-in-kön på McDonalds. Men vi ringer ju Edwin nu då. Ja. Ring Edwin Haddadian. Vill du ringa filmare JLC Edwin? Ja. Vänligen upprepa. Ja. Tja. Tja. Packa allt du har. Nu sticker vi. När blir det? Nej, det blir snabbt. Jag har bokat flyget nu. Absolut. Oj. Packa väskan och så kommer vi till dig. Klockan är 12:30. Du behöver vara klar för att sticka typ vid 3. Ja, men fan, hur gör vi bular? Det kommer ta tid att exportera och grejer. Ja, men gör färdigt ändå. Så får vi hämta dig 3:30. Ja. Det är en halvtimme. Du. Så jävla nice ju. Det är 20 grader. Ja, nice. Men, alltså, Jonas älskar ju jotta. Ja, och sen så tänkte... så stekigt. Och så tänkte vi, det blir fest ikväll. Vi går rätt ut när vi landar. Det vill jag höra. Piant des Grands Champagne. Har du packat väskan eller? Ja, redo. Du? Har du med pass? Pass på den. Passport. Nu åker vi och plockar Piante och så... Nej, det kan vi inte säga. Och han måste ju ta passet med. Ja, just det. Vanliga passet är inte samma grej. Nej, så får man inte säga. Nu är det dags att åka och hämta Jonas. Jag är sjukt nervös. Nu när vi kommer dit så kommer Malin gå ner och möta oss. Vi väntar 5 minuter, sen kommer vi in bara. Chop skjuter av konfettin, smäller upp korken i ärslet på han. Ja. Säger, you got prank, motherfucker. You got prank, motherfucker. We ain't going nowhere. Nej, han får lite stund på sig att packa och sen så åker vi till Landvetter. Ja, så får vi se, när vi är på Landvetter kommer han ju fatta vart vi ska. Vad menar du? Vi säger att han ska ha med pass. Nej, men vi är på Landvetter. Nej, du kommer till Landvetter. Nu kommer taxin. Vi kör. Vi är där om 10 minuter, vi bara dundrar in. Alltså, han kommer få panik, hans mage kommer bara balla ur fullständigt. Alltså så fort vi kommer namna, ta med passet, då kommer han skita ner sig. Då kommer han bara... Du ser Malin, snälla säg att ni är här. Jonas hoppar snart in i duschen, då kan ni smyga in och ställa er i sovrummet. Oh, det är helt perfekt, vi är så nära perfekt. Nu också, men det är kö. Ah, han kommer bli livrädd. Nu är vi nervös. Ja, det blir bra. Det blir bra. Good. Tack så jättemycket. Packa väskan. Varför det? Jo, nu är du packa väskan. Ska det? Ja. Den flög upp i taget. Du fyller år imorgon. Helvete. Tja. Love, är du små ljus här? Men vadå, vi ska ju ska klippa mig imorgon. Nej. Inte? Nej, det ska vi. Du har jäkla vad du flög. Nej, du får packa väskan. Du får ta med lite blandat med grejer. Va? Ja, underställ. Underställ? Ja, underställ, badbyxor. Men jag fattar ingenting. Jag fattar fortfarande inte. Du hörde inte när vi smög in, va? Nej. Bra att du var i duschen. Men, du måste packa nu, vi måste dra. Är vi hemma tills onsdag? Ska vi sova över? Min mage då? Jag måste ju bajsa och sånt. Här har du champagne. Jävlar. Skål. Skål. Och grattis förskott får man väl säga då. Det var det här som blev kvar. Men jag fattar ingenting. Du måste packa nu. Jag måste det. Men jag fattar ingenting. Vad händer? Men du ska också packa. Du ska också packa. Ska du följa med? Ska du hänga med? Kläder. Och det smäller en kanjongen. Men ska... Jag hatar såna här grejer. Vet du om att du vet... Alltså, överraska. Jag vill ju planera. Du har konfetti på ryggen. Kunde ni inte ringt igår och sagt att vi kommer överraska dig? Ska du inte träna? Nej. Jag skulle tränat. Då vet man att man kan inte lita på henne heller. Fan vad bra det här blev. Det börjar bra. Ska vi ta den väskan? För det var därför jag var så här. Jag bara, vad är det för jävla slapp?
Vi var så här, imorgon kanske vi kör lite halvdag, sen torsdag tror jag ledig, onsdag kanske vi kan softa lite. Ni känner, du vet, nu kommer min mage igång, jag måste bajsa. Nej, nej. Nu börjar det. Nej, de är blöta nu. Nej, nu måste jag reklam nu. Ja, vi skiljer dig. Ska vi ha med pass? Ja. Nej. Jo. Ska vi flyga? Nej, det vet jag inte. Du ska ha med pass. Och så åker vi igenom några turer. Vi tar med allting här, så får vi... Nej, det kan inte göra. Så att du får plats i en sån liten påse, du vet. Men sluta. Vi ska inte flyga. Jo. Det kan du ju säga. Hej Google. Hur är vädret i Köpenhamn? Det är just nu 5 grader och molnigt där. Det är 5 grader molnigt där. Vad säger du då? Ska jag ta och lära dig räkna på danska? Du tar först 1, 2, 3, 4. Du har 3 och 4 och halv färs på det. 6 och halv färs och 5 färs. 6 och halv färs och 3. Alltså Edwin. Mm. Kom. Så här, du vet. Jag tror inte vi ska åka. Du tror jag kommer säga något nu, men det kommer jag inte göra. Edwin, för helvete. Säg det. 20 000 får Edwin. Jag fyller år nästa vecka då. Det här är ju, jag säger det här. Det här gör vi för Jonas skull. Jag förväntar mig något om en vecka. Då ska det vara helt stort. Nej, från mig är det här, det är båda. Jag vet inte om du hinner gå på toan nu, Jonas. 17.05 är den här. Och då startar taxameter. Är vi redo? Hejdå älskling. Det finns ju på Landvetter. Hejdå. Trevlig resa. Alltså, oj, där tog du. Hejdå älskling. Hejdå. Bra tid. Okej, nu kan vi säga det. Ja. Det här är ett prank för Malin. Ja, egentligen är det hon som ska iväg. Det är hon som ska åka nu. Alltså, jag är helt torr i käften alltså. Nu får ni säga vad vi ska göra. Det kommer vi inte göra. Alltså, jag min mage. Jag hatar såna här grejer alltså. Told you you're my pole. Through the wind and fire, we try to hold on. We build this ship together, searching for a home. Despite the storm that he brought. Tack. Imorgon så fyller jag 29 år. Och efter jag hade duschat, kom ut ur duschen, så står de här idioten. Och nu är vi här. Jag har ingen aning om vart vi ska. Fan, jag verkar säkert as otacksam som bara såhär, fan jag vill inte, men det är min mage som pratar. Vad fan ska man underställa till? Jag vet att det är någonting att ha att göra med mat. Varför tror du det? Nej men för att Edwin frågade bilen förut, är du hungrig Jonas? Och nu säger du så här, du kanske vill äta någonting. Och Edwin bara, jag är jättehungrig. Bara, jag med. Det är mycket snack om mat om jag är hungrig och så här. Det är någonting som har att göra med mat. Bra något att dricka? Nej alltså, nej. Men jo, men du kan väl ta en pommes eller någonting? Nej, jag kan inte det, det är i så fall att man tar en shot. Ja, det kan jag. Men det kan jag göra. Jag ska gå och kolla med. Vad gör du? Alla besökare får upplevelsen alltid hålla noggrann. Håller han på mig? Inte bra. Ta bort honom därifrån då. Ska vi gå och köpa solglasögon? Jag är inte med några. Kolla här, jag vill inte lägga pengar på solglasögon om jag inte behöver använda dem. Ska vi köpa ett par solglasögon? Men vadå? Då vill jag om du vill. Det finns ju jättetina där borta. Ja, men jag vill inte köpa dem. Men vadå, du kan du ha i, om det är kallt också, så länge det är sol. Vi åker ju inte till... eller vet du. Va? Jo, vad sa du? Vi ska inte till Borås, så här. Såja! Såja! Du är så jävla dålig! Nej, jag kan inte! De har ju ljugit för mig hela dagen och sagt så här: vi ska spela en massa andra grejer och vi kommer överens. Och så säger Kalle nu såhär, och så ringde jag till Edwin och bara såhär, vi ska till Barcelona! Vi ska till Barcelona! Vi ska till okay, Barcelona! Okej, vi kan säga så här då, men du vet ju inget mer än det här. Fan, jag kopplar inte själv först. Du bara gjorde det här. Han bara, vad har ni gjort idag då? Jag bara, ringde Edwin bara, du packar, vi ska till Barcelona. Och jag sitter. Är ni sist? Nej, vi är också. Ja, du är också sist. Han dricker också GT säkert. Kolla Edwin, kolla din väska nu. Nej! Fredrik, han sa hålla till dem. Trötta på varandra. Det är för att vi hatar varandra. En klapp sandwich, nudlar, oliver, chips. Jag tror jag ska Dorito. Jag vet vad du ska. Du ska ha en sån här jävla kräm säkert. Alltså jag tänker nu när Edwin redigerar det här så blir det så här. Du, hålla nu. Inception. 23 grader. Nu är vi fan i värmen, det är 23 grader inomhus. Då är man i värmen alltså. Nu kollar han på dig.
snuten. Ja. Du måste filma. Jag tror att man får det. Har vi hyrt båt? Är det samma båt som vi hyrde förra gången? Är det det? Ja, det är det ju. Annars, vad ska vi göra här annars? Ser du bättre nu? Ja, tack för det. I lugn brorsan. Vet du vart vi ska, Lukas? Vi bara går någonstans. Kan du inte ringa honom? Ja, du skulle ha kört oss dit. Det är långt. Ja. Det här är ju sjukt, Edvin. Det är jävligt sjukt. Jag fick ett samtal för 6 timmar sedan. Och du var på duschen nu. Alltså, vad fan? Ja, det sjuka är Malin sa till mig så här, jag ska åka och träna. Kan du ta Lovi på kvällen? Och jag säger, ja, det är klart jag gör det. Så jag hade typ lite sett fram emot det. Så här, men fan vad mysigt. Jag och Lovi ska ha en kväll för oss själva. Så här, sen kommer de här nätterna. Oj. Ja, du får inte filma. Vi kom till ett ställe, från det stället och framåt nu så är det bara sådana här multimiljardärsbåtar. Så jag vet inte om de har bokat en sån eller vad det fan är som försiggår, men jag antar det eftersom vi går hit. Kolla, det lyser en båt här borta, det kan vara den. Ja, där går de på isen. Eddie. När fyller du år? Jag har redan fyllt då, 5 januari. Jag fick fan ingen båt. Varför åkte vi inte till Barcelona då för? Oj, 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 vad är det här? Man ser ingenting i kameran. Har vi gått fel? Men vadå, det gick ju inte att gå någon annanstans än här. Det här ser ju riktigt sjukt ut. Det var så han 8015. Jag går över. Nej, vänta. Om det inte är den här så ska vi nog inte göra det. Nej. Är det den eller? Vad sa du? Är det den? Det vet vi inte. Kan du tänka dig bo här eller? Det var ju en av de mindre båtarna. Är det den för riktigt? Vänta lite, kolla under min väska här på numret bara. Ja, men är det numret vi hade eller? Ska vi bo här? Jag ska kolla. Det är ju lite brutalare. Ja, men då är det ju den. Ja, där kommer gubben. Kolla. Jävlar vilken båtjävel. Men du, den är sjuk. Kolla vattenskoten där uppe. Men det får vi inte använda. Du får lugna ner dig lite nu. Vet du vad? Jag kan inte lugna ner mig. Ni får se mer imorgon. Nej, vet du, ska vi inte göra något? Ska vi inte göra idag? Nej, det där är morgondagens avsnitt. Jävlar! Det här är typ min lägenhet. Kolla höger. Nej! Det är din jacuzzi på. Vad skojar ni? Nej, men alltså. Nej, men skojar du med mig? Hur många fan? Nej, jacuzzi här bara också. Vi får visa mer imorgon, för man ser inte så mycket. Nej, vi får göra det. Ja, visa mer imorgon. Nej. Ja, det var för sent. Eller? För tidigt. Jag satte det på. I fuck, I...